Fuck all that depressing shit, let's make a meal. Got a lot of time, only got be secure. Fuck you. Mitt baseballträd och strax klar. Oj. Han tål ju ingenting. Åh oh, jävlar, det var inget baseballrack. Herregud. Smack. Det är nyår. Jaha, kör du omkring med det. Och titta vad fint. Oj, vilken jävla. Det är någon som skjuter nyårsraketer. Ja, det är jag, det är jag. Jag tänkte skjuta så du hittar mig här. Nej, nu har jag inga. Åh, det var du, jag tänkte skjuta. Vad fin du var. Ja, det är. Jag är lite på sniskan. Ja, det. Va? Vad tänkte du säga? Ja, det är. Ja. Varför ja. Är du. Vad är det? Kör också. Ur vägen låter det som han skriker. Jaha, nu börjar de skjuta på mig här. Varför fick jag polisen på mig nu då? That's the briefcase, take it. Ska vi eller? Nej, vänta. Alla på? Mm, nej. Kör. Det är du som kör, Jennifer. Jaha! Oh. Okej, okay, ja, nu. Jag hoppas hon kan flyga. Ja, nu blir jag kom. Kan störta i alla fall. Kör på. Ja, det betyder ju att man kommer bli lyftig. Okej, man. Upp, upp, upp. Upp. Så, och så G. Ja, nu. Nu är det som en jävla rymdraket bara rakt upp. Du sätter på lamporna på F. Jennifer, kan du plocka upp mig? Ja, jag plockar upp. Ja, det är jag. Det är jag. Men hallå. Jag har planet här, jag har planet här. Jag har massa poliser efter mig. Kan du plocka upp mig? Vart är du? Nej, jag är bakom er. Jag, ja, jag ska se vad jag kan göra. Off the radar, jag vet inte om du kan se mig. Jag var tvungen. Nej, tyvärr. Oj, nu. Åh! Åh, titt. Aho. Aha, ja. Aho. Det var den veckan. Vad fan? Oh my god! Åh, oh, jävlar! Oj! Det är oj! Oh, shit! Oj, jävla budgetjävel! Skitstolt på kärnsladda runt. Alltså, där var hans plan. Åh, Utte, du var så jävla nära på dö! En lava kitchen. Med å. Hopp, close, brack! Bratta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 t
i huvudet. Oj. Oj, jag gillar det. Jag hade inte kunnat beskriva honom bättre alltså. Tack, tack. Huset ska öppna dörrarna. Och det ska spana loot, men gör inte det än. Backhands malockers. It's less finished than this is. Ja, oh, att det är mindre klart än det här är. Jag kan engelska. Men jag har inte spelat så. Varför översatte jag det inte er? Det var det sjukaste jag gjort på länge. Det är hyfsat kompetent inom engelska. Varför gjorde jag precis det där? Tack Jennifer, men ja, vi kan. Vi uppskattar det, men det behövdes inte. Åh herregud, vilken dag det här blev. Det där var ju helt sjukt. Ja, herregud. Han får inte sånt längre. Han blir utan. Han får vara törstig. Jag ska på Dreamhackan. Som ni ser ut nu, om inget händer. Vilken jävla idiotjävel du är. Nu jävlar alltså, nu.
Jag ligger tvåa här nu. Jag är så... Nej, skojar, eller? Tyst nu. Vilken... Vänster, höger. Jag kan inte vänster. Ja, du körde rätt. Jag tror att jag började punka någonting. Vad långsamt det går. Nej! Nej, vad hände med min dator? Hallå, mitt GTA stängdes ner. Åh nej, jag fick en gift av Melly. Nej, inte nu, Melly. Där är andra gången. Nu åkte jag åt helvete ut här från... Melly! Vart är banan? Jag måste... Nu kan ni pausa lite. Nej, det går. Nej, men det här var inte bra alls. Nej, alltså, Melly. Det är bra, Melly. Jag får fan subba och be om ursäkt. Nu låg jag tvåa då. Fan, Melly. Jag fick en present nu. Hallå? Hej. Jag skjuter på oss. Jag har fått en present. Av vem? En golden kappa har vi fått. Hur visste du det? Fick du också det? Ja. Hur gör man det då? Nej men slut. Men hur gör man den? Va? Lägg av! Nej men jag vet inte hur man gör den. Ja men lägg av Jennifer. Det finns ingen golden kappa. Men det står ju you have been gifted. Men det är ju han Tesla som har skrivit. Tesla har ju skrivit det. Alltså är du på riktigt? Men jag trodde inte att ni fick Va? Upp det, jag trodde det var sådär på Twitch. Va? Ja men det är någon som har varit inne och skrivit den att det finns Va? En sån golden kappa som bara vissa får Nej. Använda. Jo, det är jättemånga som har sagt det till mig. Åh oh, herregud, Jennifer. Ja. Så Jennifer. Nej men det är flera stycken. Vi dumpar nu. Nu dumpar vi. Nej jag kan Lämna inte dumpa nu, jag sitter här och skäms. Jennifer, jag vet inte, jag hopp. Tänkte inte, jag vågar inte hoppa nu. Jo. Nej, jag vill inte dra ut fallet på skärmen. Åh, oh, herregud. Alltså, Jennifer. Fint. Jag vet inte varför han kanske fick upp den. Jag som är trött, jag vet. Men när du sa det, jag bara, åh jävlar, den passar in där ju. Här på parkeringen är det en bil. Nej, jag tänkte egentligen. Kan ge vapnet till dem så kan använda dem och springa runt med pin. Men vad fan, jag har ju dödat alltså nästan en. Jag har dödat en typ varje runda, eller 96. Nästan en. Ja men 96 procent. Tyst. Du inte prata. Du inte prata. Så, Rudy, nu får du hämta in. Han är kvar, slow. Akta dig, han var boiler. Smoke nytt. Ah nej, oh, shit, han kommer nog. Fan. Jag hörde han. Han är close. En uppe i husen. Fan vad grej alltså. Två kommer upp mitten. Såg han inte, han måste springa. Han hoppade ut nu. Vänta tills han plantar, sätt dig längst till höger. Höger. Oh, den står! Han har blått på den, snyggt som fan. Riktigt snyggt byggt. Och hämt den. Det här blir bra. Ja, nu känner du av här, va? Nu känner du av! Åh, oh, herregud. Ja, han kom ut. Gud, det kom igen, Jennifer. Vakna. Lugna er lite nu, jag blir... Ni håller upp! Kom igen! Oj, det klarade du. Oj, jag hoppar upp, hoppar upp. Aj, jag går fan bakom. Jag kom på igen. Vad fan gjorde du? Känn av. Hej, jag gjorde det! Du klarade det. Titta. Ska den stå här nu då? Ja, va? AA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 A
Nej! Åh jävlar! Bärsa, hejdå! Ja, det är bra. Den där bärsan. Varför dödar jag sen?